Knight vinner uppkastet för Borås och Ludvig Johansson kan sätta matchens första. Passning av Karlsten. Offensiv retur och 2 poäng. Längre Ben och Putin. Lyckas inte med det. Bra försvarsspel av Godfrey. Och 3. Ben och Putin. Matchens första. Godfrey vill gå en mot en. Kvicka händer i Köpingförsvaret. Och 2 poäng signerat Erik Persson. Kön missar det. Och jag sa ju att det var Borås som gillade spela snabbt, men titta här. Hadi. Karlsten, 5 sekunder kvar på skottklockan. Och han hittar ändå in till Mr. Reed. Ja, 15 returer som sagt för Köping, var Martinez har tagit 5 av dem, alla defensiva. Hadi. Martinez. Gör det där väldigt bra. Nej, bollen vill inte utanför trepoängslinjen. Så otroligt frustrerande för Borås just nu. Reed. 2 poängsskott. Klockrent. 2 poäng. I bollen Köping är återigen upp. Det är som att det är ett lock på korgen för Borås. Smith missar lejepen och Gunnen med defensiva returen. Sätter fart för Köping. Oläcker passning. Tillbaka till Hoppet till för 3. Och härligt, gå på korgen. Lägger in 2 poäng. Första fall, inte jorden på honom. Och and one. Sims spittar uppe. Reed. Lite för lätt kanske att Reed ska få upp 19 poäng. Borås tillbaka i ledning. Men Erik Persson svarar med 3. Tio sekunder kvar på första halvleken. Kan med bollen. För Köping. 5. 2 sekunder kvar. Och Coutin för 3. Jajamensan, han sätter den 3-poängaren. Och se till att halvtidsresultatet är helt lika. 38-38. Vilket första 2 poäng. Efter det görs av Ibi Watson. 3-poängsförsök. Köping, jajamensan. Martinez med 3 poäng. Och det är sista punkten som han nuddar som gäller. Reed. Ett stigande svar av Mattias Herlitz. Logan med sina 50 poäng. Karlsten. Martinez. Ja, det är bra på det där. Sims. Low post. Skönt för honom att se bollen gå igenom nätet. Sims. Stanna med den, tar en offensiv retur och lägger in 2 poäng. Att lägga i den där.
Martinez. Fan, bra passning. Fin katt av Ganem som lägger i 2 poäng och köper Johanssons första 3 poäng i matchen. Ganem går på korgen. Martinez. Pedersen på 3. Jajamän. Köping svarade direkt med en egen 3 och ett stegfel. Sims. Attackerar korgen, blir faulad och lägger in 2 poäng. 6 av 18 är Borås nu från trepoängslinjen, alltså dryga 33%. Sims mot Gunnarsson. Gunnarsson kan inte göra mycket mer än sådär. 6 omgångar. Det återstår att se. Sims sätter igång den 4:e perioden. Fin passning och Erik Persson lägger in 2 poäng. Sims. Och Lothén sätter 2 poäng. Hans tre. Reed. Creed har en öppen gata i mitten och dunkar i 2 poäng. Trepoängs försök och han fortsätter att skjuta från Åkotin. Erik Persson för 3. Missar den. Får se vem som tar bollen. Det är Karlsten. 8 sekunder kvar på skottklockan. Och fin passning av Karlsten fram till Sim som lägger i 2 poäng. Och ledningen är återigen uppe till 10 poäng. Defense, better offense. Och så var det i det där fallet. 18 poäng för Watson. Åkotin. Utnyttja storleken mot en lite mindre Watson. Fader iväg. Skjuter i 2 poäng. Och Sims för ett defensivt gjorde en sån sliter ner. 2,5 minuter kvar. Fortsätter att skjuta i poäng av Watsons 20:e poäng. Tre sekunder kvar på skottklockan och gå till med bollen. Också tuff fadeaway. Han skjuter planka i från hörnet. Sims hittar tillbaks till Karlsten. Lämnar över den till Erik Persson. Blir faulad av Fredrik Andersson. Erik Persson, 3:e straffkastet för honom, sätter det. Fjärde också, jajamän. 4-4 från linjen. 13 poäng totalt. Watson, oh, vilken dunk han trycker! Oj, oj, oj!
dunkar i sina 22 poäng. En turnover i Köping. Ja, 8 poäng. 18 sekunder kvar. Jag ska inte säga att det är omöjligt, men nära på. Watson går för ett trepoängsförsök. Missar det. Persson med den defensiva returen. Och nu kan jag med säkerhet säga att Köping kommer att ta sin första vinst för säsongen i sin hemmamatch. Och de vinner mot 2-74. Jag kan säga så här att Köping är värd den här vinsten. Väldigt skönt för dem att få bryta den här förlusten.